Och minst 4 personer vårdas på sjukhus efter det stora bråket i Värnamo igår, där bland annat skottlossning förekom. En förundersökning om mordförsök har inletts. Ingen person har ännu gripits, men ett antal personer har hämtats in till förhör. Flera vittnen har också hörts. De som skadats har blivit skjutna eller knivskurna, men ingen ska ha fått livshotande skador.